Hej och varmt välkomna till det här webbinariet. Att ta fram naturvägledning med hjälp av checklistan för världsledande pedagogik. SLU, Centrum för naturvägledning, håller webbinariet på uppdrag av Naturvårdsverket. Och det ingår i nationalparkernas nya varumärke. Vi har också bjudit in förvaltare för naturreservat till det här webbinariet. Jag heter Per Sonvik och min kollega och chef Eva Sandberg är också med och jobbar med detta webbinariet. Du säger hej Eva. Hallå, här är jag. Jag kan säga också att jag slog på inspelningen så att vi filmar från och med nu. Det kan vara bra att veta för alla. Så vill man inte synas i bild så kan man stänga av sin bild helt enkelt. Det går jättebra. Och Eva och jag, vi kommer att hålla i detta tillsammans. Om jag kan byta bild. Det är totalt anmälda 27 deltagare, inklusive föreläsare. Och vi är glada att så många anmält sig. Varmt välkomna allesammans. På kartan här så ser ni hur ni är fördelade i landet. Blå markering visar län där ni är verksamma. Och vi kommer under webbinariet att arbeta med ett dokument på internet där vi kan dela idéer och erfarenheter. Och vi har lagt den i chatten, en länk till det. Vi lägger ut den igen. Jag lägger ut den här igen. Eva la ut den precis. Kan ni klicka om ni vill? Ni får gärna stänga av ljudet om ni inte pratar. Presentatör här på detta webbinariet. På sidan 2 i det där dokumentet, om ni vill, kan ni skriva ett namn och organisation. Och gärna också ett naturområde där ni haft extra fina naturupplevelser. Mest för att vi ska kunna se vem som är med här. Och det kan vara lite roligt sätt att lära känna varandra. Vi ska se vad folk har skrivit. Kolla. Fulufjället är populärt. Fulufjället. Ursäkta Per, jag hänger inte riktigt med. Var sitter det som jag ska skriva? Ja. Kolla i chatten. Kan du se chatten i Zoom? Jag ska öppna den. Där finns det en länk. Den syns bara om den har lagts upp efter att man kom in i mötet. La för säkerhets skull in den en gång till här nu. Den funkar. Det är faktiskt inte riktigt i alla webbläsare. Så att om du bara får fram någon konstig fråga så kan det bero på att det är... Kan man testa med en annan webbläsare? Då kan man testa med en annan webbläsare, så brukar det funka. Vi har Sarek och det nämns Fulufjället och det nämns Bullerö naturreservat och Umeälvens delta och paddling i Kvarkens skärgård. Ja, det finns många fina ställen här. Strömmaån i Stånga bland vitstippor och ramslök. Hällmarkstallskog. Säger Jessica från Tyresta. Och själv skriver Jämtlands norra fjällområden. Roligt att ni är här. Fortsätt gärna skriva om ni vill. På det här webbinariet så kommer vi använda begreppet naturvägledning återkommande. Och om inte alla har jättetydlig bild kring det begreppet så vill jag säga att det är till exempel guidningar, skyltar, audioguider, foldrar som underlättar för människor att uppleva och utveckla sin känsla för och kunskap om naturen och kulturlandskapet. Och vi brukar dela upp det i den typen av naturvägledning där du möter en person som berättar någonting, till exempel guidning, men också den andra delen som vi ibland kallar för obemannad naturvägledning och som är till exempel skyltar, audioguider, foldrar och en del saker som du möter via din mobiltelefon. Du kan läsa mer om naturvägledning på den här länken som jag finns på sliden här. Och om du vill ha utskick från CNV, till exempel om den här typen av webbinarier eller våra publikationer och andra nyheter inom naturvägledning, så kan man gå in på länken här som avslutas med CNV-utskick eller använda QR-koden. Scanna den och så kommer du till samma sida. Och vi brukar göra utskick ungefär en gång i månaden. Lite om tekniken.
som vi nämnde innan så spelar vi in det här webbinariet och det kommer finnas på tillgängligt på internet efteråt. Och jag kommer skicka ut ett mail till er när vi har lagt ut filmen och den kommer ligga på den där webbsidan som ni ser på bilden här. Och du kan stänga av din bild om du inte vill synas. Och under presentationerna får ni gärna stänga av mikrofonerna. Vi kommer ha 3 presentationer på det här webbinariet och det kommer finnas möjlighet att ställa frågor efteråt. Men man kan också ställa dem i chatten löpande så tar vi upp dem och samlar upp dem när vi har frågestund. Och vi kommer skicka ut en kort utvärderingsblankett till er. Ta bara ett par minuter att fylla i så vi vet vad ni tyckte om det här. Och har ni tekniska problem under webbinariet så testa först att gå ur mötet och gå in igen via samma länk som ni testade innan. Eller så blir det ett återstående problem så kan ni ringa Eva. Hon är lite tekniskt stöd under det här webbinariet. Kan ni ringa henne på numret som står där. Ja, vi har ju då här i programmet. Och vi är på introduktionsdelen just nu. Och man kan säga generellt sett för det här webbinariet är att det kommer ju handla om och utgå från den här checklistan för världsledande pedagogik som finns som ett stöd för de som utvecklar och tar fram riktigt bra naturvägledning. Den är framtagen framförallt med förvaltarna för nationalparkerna i åtanke, men den kan användas av många andra, till exempel förvaltare för naturreservat eller de som jobbar på naturen. Och här på webbinariet så kommer vi fokusera på hur vi kan använda denna och omsätta den till praktiska resultat och vi kommer att få höra 2 stycken inspirerande exempel från världsarvsområden som jobbar ambitiöst med naturvägledning och interpretation som är en typ av kommunikation som är bra att använda inom naturvägledning. Målet för webbinariet är att vi ska landa så konkret som möjligt för dig som förvaltare. Och få svar på frågor som vad ska jag kommunicera, hur ska jag göra det, vilka ska samarbeta med, hur kan jag involvera besökarna i arbetet och hur följer jag upp. Alldeles strax så kommer Eva att presentera checklistan. Och sen så kommer vi ha en liten snabb undersökning här på Zoom där vi tillsammans kan skapa oss en bild av hur används, jobbar man redan på liknande sätt. Runt om i landet. Det är några snabba frågor som ni får hjälpa till att svara på. Och de presentationer vi har, det är då Malin Henriksson som jobbar på Forststyrelsen i Finland och hon är världsarvskoordinator för världsarvet Höga kusten, Kvarkens skärgård. Och sen kommer vi ha Nigel Mills som bor i Storbritannien och som under många år har jobbat med planering av naturvägledning. Bland annat för världsarvet för Hadrianus mur. Eller på engelska heter det Hadrian's Wall. Sen har vi gruppsamtal om utmaningar och hur vi kan hjälpas åt. Och sen avslutar vi alla tillsammans med att se hur vi går vidare. Eva, jag tänkte nu lämna över ordet till dig. Eva kommer nu presentera checklistan och ni är välkomna att ställa frågor via chatten under eller efter presentationen. Och sen har vi då en frågestund efter presentationen. Varsågod Eva. Tack Per. Och vad kul att så många är med oss den här måndag morgonen. Jag hoppas att ni är pigga och vakna nu den här fina majmorgon. Ja, jag ska som Per sa berätta lite om den här checklistan som vi har tagit fram tillsammans med Naturvårdsverket och ett gäng av er, några av er som är med här idag har varit med och haft synpunkter och bollat en del med oss. Och det här, checklistan finns på Naturvårdsverkets webbsida. Checklista för världsledande pedagogik kan man googla på så kommer man dit. Och idén med den här listan, vi kan se om den funkar nu att bläddra.
Har du gett mig? Ja, här har remote control står det. Jag kan prova med pilarna. Nu, var det du eller jag Per som flyttade? Ja. Det var du som flyttade. Yes, då funkar det. Vad bra. Jo, det är ju så som ni som har varit med ett tag, kanske inte alla, men ungefär 2010 så gjordes ett arbete för att höja kvaliteten på och samlas kring ett varumärke, alltså kommunikationen kring Sveriges nationalparker. Så tog man fram ett varumärkeskoncept som många av er jobbar mycket intensivt med än idag. Och en av de sakerna som lyftes då och en formulering som finns i det här varumärket, Sveriges nationalparker, det är att vi kanske inte alla gånger kan konkurrera med de allra mest extremt spektakulära naturfenomenen som man kanske kan i vissa nationalparker i andra länder. Men vi har fantastiskt fina nationalparker och om vi dessutom lägger till riktigt, riktigt bra naturvägledning eller pedagogik så kan man få fantastiska upplevelser för besökarna. Det gick dock ganska många år utan att vi riktigt så där landade. Vad betyder egentligen det här med världsledande pedagogik? Och tanken med checklistan, det var att stötta er som förvaltare och alla andra som bidrar till att utveckla kommunikation och naturvägledning i nationalparker med en inspel till vad är det då som kan krävas för att vi ska kunna börja prata om det här med världsledande pedagogik. Och meningen är inte att exakt definiera eller mäta, för det var ju någonting som man tänkte, vadå världsledande, ska vi hålla på och kolla då om vi är världsledande, hur ska det gå till? Så. Utan det handlar om att helt enkelt ha en hög ambition för arbetet med upplevelser och naturvägledning. Och där har vi försökt då hjälpa till genom att punkta ner några punkter. Ett förhållningssätt kan vi säga till. Nu gick det till naturvägledning och kommunikation och hela besöksförvaltningen egentligen, tänker jag. Så det handlar inte bara om att ta fram, som Per formulerade det här, det är en väldigt viktig del. Hur tar vi fram och erbjuder naturvägledning? Men det handlar också om ett helt förhållningssätt till alla som är inblandade i de här processerna och besökarna. När vi då erbjuder upplevelser, här är vi i Tyresta, Jessica som är med på bilden till vänster, hon finns med här i rummet också. Och här bortom planket i Tyresta så väntar ju en massa upplevelser för besökare. Och vårt uppdrag är förstås då att försöka få dessa upplevelser att bli så bra som möjligt för alla som söker sig till nationalparkerna. Värdeorden i varumärket. Det är ju naturupplevelser. Det är liksom ett av fokusbegreppen. Kvalitet i allting vi gör i förvaltningen av nationalparkerna. Och kunskap. Att det som vi gör ska bygga på kunskap förstås. Bästa kunskap, men det ska också vara så att vi bidrar till lärande och kunskap hos de som besöker oss. Ja, checklistan då. Som sagt, utgångspunkt i varumärket, i den här ambitionen och syftet att bidra till att skapa samsyn kring vad det här kan betyda. Att bidra till riktigt bra upplevelser och naturvägledning. Och som jag sa förut så har vi på CNV som har tagit fram listan tillsammans med Naturvårdsverket och vår referensgrupp som vi har hos er för nationalparkerna, ni som jobbar vill syssla med och bidra till den här världsledande pedagogikidén. Ja, och listan innehåller 10 punkter att beakta och där det finns, den innehåller då förklaringar och sen finns det länkar till goda exempel. Och vi tänker oss att den här listan ska vara den ska kunna fyllas på efterhand så att det ska vara som ett levande dokument. Och det bygger väldigt mycket på förstås era inspel också i det här arbetet.
Sen ska vi vara klara över förstås att förutsättningarna ser väldigt olika ut i olika nationalparker. Det är väldigt olika hur många besökare man har, hur man ligger till i införandet av varumärket. Men vi hoppas att checklistan ska kunna hjälpa er att ta er an några punkter i taget kanske, medan andra möjligen är igång och jobbar med alla de här punkterna redan. Och den första punkten på listan, det handlar om att faktiskt ta sig lite tid att fundera över vad är det vi vill kommunicera med besökarna som kommer till våra skyddade naturområden, våra nationalparker, och varför. För utan den idén och utan att ha formulerat det så är det ju lite svårt att veta om vi lyckas. Det är också mycket, mycket svårare att ta fram den här naturvägledningen. Så att där, det är en viktig utgångspunkt att faktiskt i något skede, det kanske är låter, men det vet vi väl, tänker man. Men att faktiskt sätta det på pränt och att fundera över vad är allra viktigast? Vad är det vi tycker att vi vill att våra besökare ska ha med sig när de har varit hos oss? Och vad är det vi vill att de ska få ta del av? Naturvägledning kan ju bidra till olika saker. Fördjupa kunskap förstås, stärka upplevelser och att skapa engagemang. Och det där kan man då lägga olika tyngdpunkt mycket på olika delar av det här. En del har traditionellt varit väldigt mycket på fokuserade på det här med kunskapsfördjupning och fakta, artnamn, naturkunskap. Medan andra har varit väldigt mycket mer fokuserade på upplevelser. Att det gäller bara att få ut folk, vi ska uppleva naturen, det är det viktigaste. Medan andra kanske har haft mer fokus på det här med att skapa engagemang. Det kan ju gälla allt ifrån att hålla sig till, känna sig engagerad i att hålla sig till riktlinjer och allemansrättsliga förutsättningar. Men till att engagera sig för naturvård i stort. Så att det här ser väldigt olika ut. De här sakerna kan vi göra med naturvägledning. Förhoppningsvis kan vi göra alltihop. Men det är viktigt att fundera på. Varför väljer vi att fokusera på det ena eller det andra? Och vad är det vi vill? Vad är viktigast att kommunicera? Allt ifrån då det som händer väldigt lokalt, de lokala naturvärdena, till de globala målen förstås. Och vad vill vi att besökarna ska få se, uppleva? Och var kan de göra det? Också ha fokus på var, för de fenomen som faktiskt finns som man kan uppleva. Till skillnad från det som man, när man inte är på plats. Sen en viktig fråga också, vad vill ni lära av besökarna? Ni ingår ju också i kommunikation att det är inte en enkelriktad process utan att det är en att vi också får ta del av och förstå mer om besökarna och deras upplevelser. Kanske till och med konkret förvaltningsmässigt. Skylten är borta på den här platsen eller vad det kan vara. Ja, men en röd tråd är viktigt, en klar idé. Så det här är liksom fundamentet, grunden för att jobba. Och sen en sak som i planering av interpretation, naturvägledning är en sån där liksom, vad ska man säga, någonting som man verkligen ska tänka på, det är message before media. Alltså att inte tänka i första hand på, ja men nu ska vi göra en satsning här, vi bygger ett utsiktstorn, utan att fundera på vad är det vi vill göra och vad är det då vi behöver utifrån det vi vill göra, så att man inte hamnar direkt i att tänka på investeringar i olika fasta anläggningar till exempel. Så först fundera på vad det är vi vill, vilka är det vi ska möta som vi kommer till, och sen väljer vi formen för kommunikation. Och det kan vara allt ifrån ett naturrum som vi vet med alla de fantastiska möjligheter som finns i den verksamheten till en naturstig eller en skylt, vevlåda eller helt andra uttryck. Jag skrev poesi, konstprojekt här. Det kan ju vara precis vad som helst som man kan jobba med förstås. Beroende på syfte och vad som passar. Yes. Sen tänka på förstås att allt kommunicerar. Hur det ser ut på den, vi stod där på den första bilden här på Tyresta, där man har ni jobbat jättefint med det nya entréprojektet. Att komma fram till en plats som är väldigt välkomnande, där man känner sig omhändertagen som besökare när man kliver ur bussen eller från bilparkeringen. Att veta
att här får jag information om var jag kan gå och hur jag ska ta mig fram. Att inte mötas kanske av otydlighet och soptunnor betyder väldigt mycket. Allt kommunicerar. Alla man möter i området bidrar till upplevelsen. Det där är viktigt. Man blir ju ofta, det är lätt att vara hemmablind själv. Och därför är det viktigt att gå lite i besökarens skor där och fundera. Hur är det första gången jag kommer till den här platsen? Känner jag mig välkommen och väntad? Och förstår jag vad det här är för en plats direkt när jag landar? Eller på webben för all del. Första kanske kontakten med området som många har idag. Att man går in och kollar lite innan man ger sig någonstans. Ja, allt ifrån det, sociala medier. Och hur andra aktörer runt omkring också pratar om nationalparken förstås. Yes. Ja, den fjärde punkten, att lära känna besökarna, är otroligt viktigt. Det går inte att få till riktigt bra kommunikation om man inte faktiskt försöker förstå vilka besökarna är. Vad har de för kunskap, motiv, intressen, oro, konflikter, förhoppningar innan de tar sig till det här området. Ofta har vi ganska generaliserade målgrupper i naturvården. Den breda naturintresserade allmänheten utan särskilt förkunskap eller hur det heter i Naturum. Eller alla helt enkelt. Eller ovana. Det är viktigt, man måste ju någonstans börja, vilka vill vi vända oss till? Men där är det viktigt också att tänka på, vilka är de vi vänder oss till? Ett fel som det är väldigt lätt att göra när man är väldigt intresserad själv, det är att man vänder sig väldigt mycket till andra som också är lika intresserade. Experten, expertbesökarna. De ska förstås också, de ska hitta det de söker på en sån här plats förstås. Men man ska komma ihåg att de är ju inte majoriteten bland besökarna. Många är också facilitatorer, vill underlätta för andra, till exempel sina barnbarn eller hur det nu kan vara. Det är en grupp, upplevelsesökaren som faktiskt mer kanske söker, vill ha fantastiskt fina platser för att sitta och njuta av naturen. Kan också vara en viktig grupp. Så att fundera över det här och ta reda på så mycket som möjligt av det är en viktig utgångspunkt. Och att det pågår. För det förändras ju också över tid, som vi vet nu efter pandemin, delvis. Och punkt 5, det är naturvägledningens kärna. Hjälpa besökarna inte bara att titta ut i naturen och hitta till er nationalpark, utan också att hitta in i naturen. Naturvägledningen i praktiken, som Per var inne på här, guidningar eller skyltar eller naturstigar, allt vad det kan vara. Och här är det viktigt att ta hjälp av att tänka på alla, att få med alla sinnen. Att man kan tänka på det, att just ta in platsen, inte bara intellektuellt, vilket vi också har en tendens ibland att vi berättar och delar med oss mycket av fakta. Syftet att ge besökaren möjlighet att verkligen förstå och skapa en egen relation till nationalparken. Och det gör vi förstås genom att få vara på plats och verkligen ta in platsen på våra villkor i den mån det går. Mm. Och här har vi jättemycket stöd och support för hur det här kan gå till på CMV om man vill fördjupa sig mer i själva utformningen av naturvägledningen. Sen en annan sak som är jätteviktig, det är punkt 6, det är att vara tillgängliga både för och efter besök. Att tänka på att besöksförvaltningen ska inte bara handla om det som händer förstås när man är på plats. Nu är ni fantastiskt skickliga på att jobba här med till exempel Instagram och annat. Och det är ju så många kanske lär känna och kommer att tänka på och få idén att faktiskt besöka en plats. Och redan där börjar ju på något sätt naturvägledningen. Och man brukar prata om den här kedjan, att känna till, att vilja ta sig till, hitta där och så hitta in då naturvägledningsdelen. Men sen finns det också en del efteråt när man minns delar och besöket fortsätter i huvudet på den som har varit på plats. Och här är det viktigt att kunna finnas till hands och också tänka på att det finns stöd för på olika sätt att
få en bra start och en efterfas också i själva besöket på olika sätt. Har vi också stora möjligheter idag med, eftersom det finns så mycket på internet och så som man kan göra för den som är intresserad. Själv brukar jag ta bilder på skyltar nu för tiden och ta med mig dem och läsa och efteråt ofta när man vill försöka förstå var man var och vad man gjorde. Ofta är man ju ivrig och vill inte stå och läsa längre på skyltar när man är på plats någonstans. Besökets faser. Beslut, ankomst, anknytning och exit. Tänk på det hela vägen, inte bara det som händer på plats, kort sagt. Ja, sen en väldigt viktig sak är förstås då, på tal om att kommunicera med besökarna, det är ju att ta reda på vad händer då när vi har den här naturvägledningen på plats. Vad upplever besökarna faktiskt i parken? Eller för all del innan när vi planerar, vad händer idag? Vad upplever man? Vad är det man lägger märke till? Vad är problemen? Vad är svårt? Var går man vilse? Och var går man kanske förbi saker som skulle verkligen kunna skapa den här relationen till parken? Att hitta vägar till kommunikation med besökarna och också ta vara på den respons man får. Jätteviktigt förstås. Och det finns väldigt många metoder utöver enkäter och här finns också en hel del att lära från naturum och museivärlden hur man jobbar. En annan viktig sak är att involvera alla som äger inom citationstecken nationalparken. Att ge så stor möjlighet som möjligt för alla som är engagerade i, som kanske vill jobba med eller som har verksamheter runt omkring i nationalparken att vara delaktiga. Jobbar man och tydliggör vad nationalparken verkligen kan erbjuda av infrastruktur och vad man tycker är viktigt att kommunicera hur det går till och dessutom gör det tillsammans med andra eller i alla fall kommunicerar hur man tänker, så kommer ju hela området att stärka upplevelsen för besökaren genom att fler känner till det. Och jag vet också att många av er är ju redan igång och samarbetar jättemycket med föreningar, närboende och inte minst då genom aktörsutbildningar är ju en del igång och aktörssamarbeten och jobbar med natur- och turistföretag runt omkring. Ju fler som är med och jobbar på ett bra sätt, på ett hållbart sätt med nationalparken, desto bättre och mer naturvägledning kan vi förstås erbjuda. Och punkt 9 handlar om att hitta former för delaktighet, interaktivitet och dialog. Intressera er för besökarnas berättelser, åsikter, tankar om parken och sitt besök. Och det överlappar en del med den här uppföljningen, att ta reda på vad som faktiskt händer i parken och också i själva naturvägledningen. Men den är värd en egen punkt, för det handlar också om att verkligen fundera på hur kan besökarna finnas med och aktivt tycka till, vara interaktiva med naturvägledning, delta i dialog kring allt ifrån vad det kan vara, naturvårdsfrågor som rovdjursförvaltning eller annat. Öppna för det i den mån det går och försök att finnas där för dialog och samtal om naturvård. Också ibland som sagt om konflikter, kontroversiella frågor. En viktig sak. Ja, och den 10:e sista punkten förstås, det mer sammanfattande, sträva efter ständig utveckling. Sätt mål för arbetet och följ upp dem. Det är inte så att naturvägledning är klart när man har liksom satt upp några skyltar eller så, utan det här måste ju pågå hela tiden för att det ska bli riktigt bra. Se det som ett förhållningssätt, att se det som en pågående process helt enkelt. Att planera, genomföra, utvärdera och så utveckla. Och att det här är någonting som pågår. Sen måste man ju naturligtvis ha någon sorts tidsdimensioner också där man sätter mål för över tid. Men att göra det är ju helt centralt för att vi ska kunna jobba med besöksförvaltningen precis som med annan förvaltning adaptivt. Och att följa med både det som händer i omvärlden och det som händer på plats.
Yes, slutligen. Det här är ju att göra allt det här. En del sitter ju och tänker här nu. Ja, visst, om vi bara hade lite mer resurser så skulle vi kunna göra allt det här. Men jag tänker att det är viktigt att vi förhåller oss till att den här höga ambitionen finns. Samtidigt så vet vi alla att allt fler besökare kommer till många av nationalparkerna och till skyddad natur. Och vi behöver ju resurser för att göra det här på ett riktigt bra sätt. Så det är ett samtal som måste föras och pågå. Sen förstås, det beror på, la jag in som en punkt här också, vad som är relevant och viktigt i varje park, det beror ju naturligtvis på en himla massa olika saker. Vad är det för naturvägledning som redan finns och vad har man för resurser? Så. Men checklistan är någonting att utgå ifrån och fundera på, vad är det vi kan göra och vad är det vi inte kan göra. Sen en jätteviktig sak, dela mer av goda exempel. Och vi vill gärna, som jag sa inledningsvis, att den här checklistan ska fyllas på efterhand med mer material och goda exempel. Så var med och bidra. Hör av er till oss så kommer vi att kunna dela både via checklistan och vid de här webbinarierna som vi jobbar med regelbundet, som ni vet. Aktörsutbildningar är en jätteviktig sak förstås. Några nationalparker har jobbat med det aktivt, andra har inte kommit igång. Det finns ett utbildningspaket och just nu finns det en enkät ute som Per och Gisela skickade ut häromveckan. Där man kan berätta just hur från varje nationalpark hur ni ligger till med att ordna utbildningar. Och vad ni tänker om det material som finns, om det är ens ett stöd, om det går, om ni tycker att det funkar bra för att genomföra utbildningar. Och sen så förstås sök stöd hos oss på CNV. Det finns också en handbok för planering av naturvägledning. Det finns en för tillgänglighet och en för naturvägledning i natur- och kulturområden där det finns väldigt mycket fördjupningsmaterial för den som vill jobba mer strukturerat med planering för naturvägledning. Vi jobbar också tillsammans med dem i de processerna med de nya nationalparkerna nu, Bästa träsk och Nämndeskärgården. Och där hoppas vi att vi kan lära oss och få mycket erfarenheter som kan vara bra i allmänhet när vi planerar för naturvägledning och upplevelsevärden. Ja, vi ska få två intressanta exempel på just hur man jobbar och har jobbat strukturerat med planering, som Per nämnde. Och jag sätter stopp där, Per, och lämnar öppet för frågor. Tack Eva. Är det någon som har några frågor? Ska vi se här. Vi ska ha tagit bort din remote control här, Eva. Nej, jag tog bort den. Vad bra. Då ska vi se. Ska se om jag kan se chatten. Vi stänger den så. Ja, det är fritt fram att ställa frågor i chatten eller bara ta ton också och ställa fråga om checklistan, och det är vad hon sagt precis. Ja, välkomna att ställa fråga. Jag kan börja med att ställa en fråga då. Kommer den här att vidareutvecklas, checklistan? Är det, och vad har du för tankar om det, Eva? Ja, men absolut. Det tycker jag, det är också en fråga för Gisela förstås, som äger checklistan på Naturvårdsverket. Men det tror jag vi är överens om att vi ska självklart göra. Och som jag sa, att det är, jag tror att goda exempel på hur andra jobbar är jätteviktigt. Och det pågår otroligt mycket bra arbete redan runt om i landet. Och det är viktigt att vi kan, att de här exemplen, att vi kan dela dem mellan nationalparkerna, så att där tänker vi också att checklistan kan komma att utvecklas. Det är vår ambition, eller hur Gisela? Att vi fyller på med goda exempel där efterhand och gör en reviderad version om ett tag. Ja, men precis. Nu är jag med här också. Jag lyckas få igång det. Jo, men självklart. Alltså, det är ju ett levande dokument, tänker jag, som går att fylla på med goda exempel allt eftersom. Och revideras om det behövs. Mm. Mm. Bra.
Det har inte kommit in några frågor, inga frågor än så länge. Det kommer finnas fler tillfällen att ställa frågor också om det är någon som vill göra det. Jag kan, vi tänkte höra just nu hur man jobbar med, utifrån den här typen av rekommendationer runt om i landet. Och då ska vi se här, där har vi den. Hur jobbar vi redan med detta? Vi har en liten kort enkät som jag kommer att lansera här nu alldeles strax. Och som ni jättegärna får fylla i. Det tar bara ett par minuter. Där ni kan svara på frågan för varje punkt. Och då för varje punkt i checklistan så har ni möjlighet att svara. Då. Vi jobbar med detta. Vi behöver jobba mer med detta. Och jag vet inte hur vi jobbar med detta. Så svara på den. Jag kommer skicka ut den här nu alldeles strax. Och sen så bara... Man svarar självklart anonymt, det vill jag punktera också. Så ett par minuter, max 5 minuter och sen så ser vi tillsammans vad ni har svarat som grupp. Som sagt, det är anonymt. Ska vi sätta igång den. Där. Syns den nu? Kan jag få någon bekräftelse? Den syns. Bra. Testa och fyll i den. Alla ni som är med på webbinariet här. Och så ser vi sen vad ni har svarat. Ja just det, du har lagt alla de 10 punkterna här så får man svara. Vi jobbar bra, vi behöver jobba mer med detta. Jag vet inte hur vi jobbar med detta. Mm. Just det. Jag kan inte säga att det är någon som har svarat än så länge på frågorna. Hur gör man för att fylla i den då? Är det... Ja, kanske inte så att göra. Jag vet inte. Nu börjar det fyllas i här. Så. Yes. Uppenbarligen funkar det. Det var skönt att få en bekräftelse på att det fungerar. Så... Ni svarar som sagt anonymt, men det är ändå bra för en bild för oss alla här kanske. Ja, men hur ligger det till? Vi jobbar inte med detta, vi jobbar ja, lite grann med det. Eller men vi skulle behöva jobba med eller jag vet inte alls hur man gör med det. Om ni inte, jag vet om det är några som inte sitter i en nationalpark här så går det ju bra att utgå från förstås. Precis. Som jag punkterade, vi tycker att det här med den här checklistan, det skulle mycket väl kunna användas även av reservatsförvaltare eller andra som jobbar med besöksområden. Till exempel de som jobbar med naturrum. Ja, det fylls i för fullt. Jag ser svaren löpande här. Det är inte du, Eva. Jo, det vi ser. Vi kan alla se hur det fylls på. Mm, kul. Eller vi kan alla. Jag kan i alla fall det, men jag borde ju se som alla andra. Möjligen. Vi väntar tills det har blivit lite fler som har fyllt i. Jag kan inte se något. Nej, okay. Nej, det kan vara vi som är co-host och host som kan göra det. Mm. Måste ha att göra med det. Bara få en bekräftelse om det gifts. Tack. Mm. Då är det oerhört spännande för er. Att snart det är nästan lite som Eurovision Song Contest. Ja, precis. Lite omröstning. En rimlig jämförelse. Ja. Mm. Absolut. Jag kan säga att 16 av 19 personer har fyllt i nu. 84%. Är det någon minut till? På punkten vi jobbar bra med detta kan jag säga att det är de som har lägst svar hittills på samtliga punkter. Mm. Ja, jag vet inte också. Kanske. Mm.
Ja, jag tror nu att jag, är det någon som hojtar till? Hojta till om ni håller på att fylla i, sätt på ljudet och säg till. Annars kommer jag avsluta denna nu och dela svaret. Hojta till om du vill ha en liten stund till och fylla i. 17 har svarat nu. Okej, jag avslutar nu. Ska se om jag kan få någon sorts share results. Testar vi det? Ser ni svaren? Okej. Okay. Jessica nickar. Jo, nu ser jag svaren. Bra. Också. Mm. Bra. Så om vi börjar uppifrån då, fråga 1. Det här med att ha en klar idé om vad ni vill kommunicera och varför. Då är det en del som jobbar bra med detta. 4 stycken av 17 har svarat det. Men det är 9 stycken som har skrivit att vi behöver jobba mer med detta. Och även om man jobbar med det så kan man ju behöva jobba mer med det. Men det finns i alla fall ett gäng som tycker att de jobbar bra med detta. Det är lite färre på det, nummer punkt 2 då, att välja de metoder som passar er. Som jobbar, tycker att de jobbar bra med detta. Det är några fler då alltså som tycker att man behöver jobba mer med det. Och att tänka på att allt kommunicera, att det är helheten som räknas med alla ingående delar. Det är ingen som har svarat att vi jobbar bra med detta. Där är det många som tycker att vi behöver jobba mer med detta. Och på 4:an, alltså att lära känna besökarna, så är det många som tycker att vi behöver jobba mer med detta. Men det är några som tycker att vi jobbar bra med det. Det är väl sånt som man alltid kan, eller väldigt ofta kan tycka att man behöver jobba ännu mer med. Det är svårt att veta riktigt när man är färdig med det arbetet, kan jag tänka mig. Sen att hjälpa besökarna hitta in i naturen och att använda olika sinnen och jobba med naturvägledning generellt skulle jag säga det som. Det är en hel del som tycker, det är ovanligt många då som tycker att de jobbar bra med det. Men också en hel del som tycker att man borde jobba mer med det. Och att vara tillgänglig före och efter besök. Liknande siffror. En del som tycker att man jobbar bra med det och något fler som tycker att man behöver jobba lite mer med det. Och ta reda på vad besökarna upplever på parken. Alltså jobba med uppföljning och utvärdering av besökarnas besök. Det är det endast en som tycker att man jobbar bra med det i det skyddade området. Och att involvera alla som äger parken. Det är några få som tycker att man jobbar bra med det. Och desto fler som tycker att man behöver jobba mer med det. Liknande siffror för det här med att involvera alla som äger parken. Alltså det är några få som tycker att man jobbar bra med det. Och samma sak med de två sista också skulle jag säga. Alltså att hitta former för delaktighet, interaktivitet och dialog. Det är 3 stycken som tycker att man jobbar bra med det. Och några fler som tycker att man bör jobba mer med det. Och det är samma sak för sträva efter ständig utveckling. Är det någon som har några reflektioner kring detta? Som vill säga någonting? Jag kan börja med att säga att det var intressant att se detta. Sen är det klart lite svårtolkat. Klart. Det kan ju vara en fråga om ödmjukhet att vi behöver jobba mer med detta. Men det är ändå en fingervisning att som grupp så tycker vi inte att vi är riktigt framme vid att beakta alla de här punkterna. Utan att det finns mycket kvar, mycket jobb kvar att göra. Och det är ju bra för oss att få det från er. Då känner vi att det är meningsfullt att fortsätta stötta er i det här arbetet. Så kan jag väl säga. Men kommentera gärna den som vill. I chatten eller genom att säga något. Var det svårt att fylla i den? Svårt att välja? Kan man också kommentera? Det verkade ju som det gick bra, men det kanske var... Jag tänkte mer om det var svårt att välja mellan de olika alternativen. Men det är ändå ganska många som, det är nog värt att notera också att det är ganska många som säger att de inte vet hur de jobbar med det. Det är också värt att ta med sig, tycker jag. Åsa tror det är jättebra att finna goda exempel i checklistan för någon som redan jobbar bra med frågorna. Bra poäng. Och vi vet ju inte vilka av er som skrev det, vilka som jobbar bra med detta. Så är det någon som vill säga någonting nu, att de skrev det, att vi tycker att vi jobbar bra med någon av punkterna, så kan ni säga till just nu. Eller så kan ni mejla senare. Men det kan vara ett bra tillfälle också att berätta om något gott exempel. Så kan ni också göra samma sak i när vi håller de här gruppsamtalen lite senare.
Jessica, vill du säga något? Du sätter på ljud. Ja. Hörs jag där? Ja, absolut. Ja, vad heter det? Nej, men jag tänkte på oss, eller vi nationalparker som har ett naturrum. Så kan jag ju säga att vi som jobbar på naturrum tar ju emot så himla mycket synpunkter. Både liksom positiva och negativa. Och att man fyller verkligen som en sån, vad heter det? Klagomursfunktion. Men både gott, på gott och på ont. Och att bara att lyssna på folks jättefina upplevelser som de har haft, men också synpunkter de har. Det är liksom ja, vi upplever det i alla fall som att besökarna upplever som att det är enormt värdefullt att bara bli lyssnad på. Så att den här liksom, och även om man inte har ett naturrum, så tror jag att som förvaltare, om man ställer sig vid entrén och bara finns där och pratar med besökare och bara liksom lyssnar och låter folk se att det finns en förvaltare, att det finns människor som tar hand om det här området, och att man bara får ösa ur sig liksom. Ja, precis. Allt utvärderingsarbete och sådär kan vi uppleva ibland kan kännas ganska tungt, för det är mycket administration kring och man ska sammanfatta och sy ihop och analysera. Men jag menar på att bara den funktionen, att bara ta emot informationen, är väldigt betydelsefull. Ja, jag tänker att det där är en viktig sak också, att de som faktiskt befinner sig och rör sig i området också har en idé om, på tal om den här samsynen, om att man kanske som del i sina arbetsuppgifter också tar emot den typen av, att man finns där för samtal utan att man behöver känna att man är naturvägledare. Så är det ju ofta i praktiken, men att det är också en viktig del i arbetet för de som är ute och jobbar och rör sig i området. Det tror jag är viktigt, som du säger, Jessica. Tack för den jätteviktiga reflektionen, Jessica. Ja, det finns möjlighet under gruppsamtalet senare att också dela sina erfarenheter. Jag tänkte nu presentera vår första inspirationsföreläsning. Det är med Malin Henriksson. Hej Malin. Och hon jobbar på Forststyrelsen i Finland och som sagt är världsarvskoordinator för världsarvet Höga kusten och Kvarkens skärgård. Och ni är välkomna att ställa frågor via chatten under och efter presentationen, och vi kommer ha en frågestund efter presentationen. Välkommen Malin. Tack så mycket. Roligt att vara här. Jag ska dela min presentation. Ska vi se om vi kommer igång. Så här. Ja. Nu tror jag ni ser den. Det känns jättebra. Härligt. Ja. Jag är så här för att jag jobbar med Världsarvet Höga kusten och Kvarkens skärgård och har varit med och tagit fram den naturvägledningsplan som finns för Världsarvet. Men jag ser att vi har också Anna Karlemalm med oss, och hon var min partner in crime när vi gjorde den här planen. Så det är inte bara jag. Där, nu ser vi, håller på. Förststyrelsen då, för er som inte känner till, så förvaltar då statlig mark. Vill bara säga Malin, bytte du bild nu så syntes inte det. Nej, det gjorde jag inte. Ja, förststyrelsen förvaltar statlig mark i Finland, och den del som jag jobbar på förvaltar då dessa statlig naturskyddad mark. Till exempel nationalparken, men även världsarvet. Och vi börjar med att placera oss på kartan innan vi går in på vår naturvägledning och hur den hänger ihop med den här världsledande pedagogiken som Eva pratade om. Jag gissar då att Höga kusten är bekant för er, men det här världsarvet har alltså också två delområden i Finland som kallas Kvarkens skärgård. Och orsaken till att det här området är utpekat på UNESCOs lista över världsarv, så ser ni den här gröna rutan. Samtidigt är den här formuleringen också huvudtemat för vår naturvägledning. Huvudtema i naturvägledning är ju då kort sagt det som vi vill att folk ska komma ihåg. Om de glömmer allt annat från sitt besök i vårt område, så vill vi i alla fall att de ska komma ihåg det här. Att det är ett världsarv, att det handlar om landhöjningen efter den senaste istiden.
Och det här är ju inget nytt, det här är ju liksom hela orsaken till att området världskap. Men tack vare den här naturvägledningsprocessen och planeringen så vet vi nu hur vi ska kommunicera världsarvet. Och vi kommer också använda den här formuleringen som vision nu när vi gör upp en förvaltningsplan. Så det är en användbar formulering och det är jätteunderbart att märka att den har faktiskt blivit en sån här, jag skulle säga, snabba, korta sammanfattningen på vad världsarvet är. Jag hör att liksom andra aktörer också använder. Jag blir lika glad varje gång den liksom, så att säga, kommer emot mig från något annat håll. Utöver huvudtemat så finns det också 7 underteman som lyfter fram allt som ingår i huvudtemat. Det kommer vi inte gå in på idag. Istället kommer jag prata mer om vår process och hur det hänger ihop med checklistan. Och så vi går vidare. Man kan då fråga sig att varför gör man naturvägledningsplanering? Hos oss i Höga kusten och Skärkens skärgård var utgångsläget att vi hade en väldigt spretig naturvägledning som mötte besökarna. Det fanns behov av förnyelse och det fanns behov av ett helhetsgrepp. Vad är det vi vill kommunicera? Hur får vi besökarna att förstå och uppleva landhöjning? Och var vill vi att de här besökarna rör sig? Vilka olika målgrupper kommer? Och helt enkelt hur besökarna ska kunna skapa sig en relation till området och de speciella värden som finns här. CNV hade en väldigt viktig roll i vårt arbete. Vi fungerade som konsult och handledde arbetet. Var också ett väldigt viktigt bollplank i hela processen och drog de workshops som ordnades. För att man ska komma igång så behövs det en del bakgrundsfakta, kunskap om området att utgå från. Vi gjorde en rätt omfattande besöksmålskartering eftersom hela världsarvet är över 3000 kvadratkilometer. Så det finns många platser som ingår i helheten. Vi har också gjort besökarundersökningar som ligger som grund för arbetet framåt. Sedan blir det förstås ingenting ifall man inte får aktörerna med sig. De workshops som vi ordnade så bjöd vi in aktörer väldigt brett. Vi försökte få med företagare, föreningar, lärare, olika personer från kommuner och regionala myndigheter. En stor del av världsarvet är privatägt till skillnad från nationalparker. Så det är många som känner ett ägandeskap, men viktigt att få med dem i båten så att säga. Och på de här workshopsen så diskuterade vi då bland annat huvudtema och underteman, målgrupper och besökare, besöksplatser och olika typer av naturvägledning. Planen gjordes 2018 till 2020, så vi har nu levt med den ett par år. Så jag tänkte att vi till nästa sätt på planen i förhållande till checklistan. Och det är några punkter där som jag gärna lyfter fram. Vi följde då inte checklistan, den kanske inte ens fanns då ännu när vi gjorde planen. Utan vi utgick från den här publikationen som heter Platsens berättelser om naturvägledningsplanering. Men det finns mycket beröringspunkter och jag har valt 5 punkter i den här listan som jag gärna lyfter fram. För jag tänker att den här klara idén om vad man vill kommunicera, det är möjligtvis det allra viktigaste. Vi lade mycket krut på att ta fram huvudtema och undertema och på formuleringarna. Men det var väl värt det. Och det här visar sig väldigt användbart i många sammanhang. Det är till exempel ett väldigt bra redskap för att köra in nya medarbetare. Och ge dem naturvägledningsplanen i handen och säger att läs den här. Det här är en väldigt bra inkörsport till vad vi vill jobba med.
Och det här hänger förstås också ihop med punkt nummer 3, att tänk på att allt kommunicerar. Vägledningsplanen är något konkret att påminna aktörerna om. Det ger en snabb koll på ifall vi förmedlar helheten när vi tar fram ny naturvägledning. Vi håller till exempel på att utveckla besöksupplevelsen i vårt besökscenter. Världskärsporten här i Kvarkens kärgård. Och då är det lätt att visa på naturvägledningsplanen och säga okej, men har vi med huvudtema och vilka är de underteman som det här planerade helheten täcker in? Är det här vad vi vill ha sagt? Vi använder också underteman som stöd för kommunikation på sociala medier. Och med de här 7 underteman så kan vi ha ett rullande schema på ett undertema per vecka. Det är ingenting som är speciellt tydligt för besökaren att aha, nu följer de sin naturvägledningsplan. För besökaren läser just oss inte planen. Men för oss som skapar innehåll i sociala medier är det ett bra stöd och ger liksom tydlighet och struktur i arbetet. Gör det lite lättare. Jag var redan inne på att vi hade gjort besökarundersökningar. Alltså lärt känna våra besökare. Det görs enligt en mall som används i alla Finlands nationalparker. Och den kommer upprepas i nästa år. Då är det 20 år sedan vi gjorde den senast i Kvarkens kärgård. Och när det gäller våra målgrupper så kommer jag att prata lite mer om dem om en liten stund. Punkt nummer 8, att involvera alla som äger parken, jag var redan inne på. Att du bjöd in brett. Och det är också viktigt när man involverar att tänka på att vilken nytta har aktören som kommer med i arbetet av att vara med. De är inte med för att skapa innehåll åt oss som förvaltare. Utan det behöver också finnas en klar nytta för dem själva att vara med. För att det ska kännas meningsfullt och för att det verkligen ska bli en dialog. Och det är också viktigt när man kommunicerar ut inför olika workshops eller en liknande som man planerar. Att också lyfta den sidan av arbetet. Och sen till sist, sträva efter ständig utveckling. Det här är kanske vår utmaning just nu. Att inte nöja oss med att ha en färdig naturvägledningsplan. Vi behöver göra mer detaljerande genomförsplaner för olika platser. I naturvägledningsplanen finns ungefär 20 platser utpekade i Höga kusten och 20 platser i Kvarkens kärgård som viktiga platser att utveckla naturvägledningen på. Men detaljerna finns inte i den här planen. Så det behöver göra skilda genomförande planer för varje område. Det behöver förstås knytas till en finansiering. Det behöver göras i bred samverkan med de aktörer som finns på just den platsen. Vi behöver också jobba med fördjupningar för de guider som finns i området. Och att verkligen få våra aktörer också att använda naturvägledningsplanen och känna att den är ett ledskap även för dem. Tanken är att planen är i kraft till 2030 och vi kommer att utvärdera den halvvägs 2025. Målen som vi har skrivit in i planen är att största delen av all naturvägledning om världsarvet följer planen år 2030 och att invånare och besökare känner till att Höga kusten, Kvarkens kärgård är ett gemensamt världsarv tack vare landhöjningen. Jag tror att det också är viktigt att man gör upp en målbild för sin plan, liksom med alla typer av planer. Man vet vad man siktar mot. Innan jag avrundar så vill jag ändå då återkomma till det här med målgrupper och platser. När det gäller platser då, vi har som sagt 40 utpekade besöksplatser.
så är det ju viktigt att titta på var besökarna finns och ifall det är där vi vill ha dem. Besöker de så att säga rätt ställen. Dels ur en hållbarhetsaspekt. Klarar de här platserna besökstrycket? Är det också platser som invånarna i världsarvet gärna ser besökare på? Eller blir det gnissel mellan de fastboende och besökarna? Så att göra vägledningsplanen var ett sätt att jämna ut eller försöka jämna ut besökstrycket över olika platser inom området. Så det är den hållbarhetsaspekten, men också den här frågan om vad vi vill kommunicera på de olika platserna. Alla underteman passar inte överallt. Och vi har i samråd med CNV kommit fram till att max 4 underteman per plats är lämpligt. Så alla 7 underteman kommer inte fram överallt. Men förhoppningen är att besökaren ändå någonstans får helheten så att säga. Och då kommer vi över på målgrupper. Vi tittade på Visit Swedens målgruppsindelning. Men konstaterade att den handlar rätt så mycket om konsumtionsbeteende. Och vilken nivå på service och bekvämlighet besökaren är ute efter. Så vi skapade en egen version på det hela. Och delade in målgrupperna indelade enligt på 2 olika sätt. Dels dela in dem enligt fysiska förutsättningar, vilken typ av grupp de kommer i. Och dels utgående från intresse och förkunskap om världsarvet och naturen. Och här är det viktigt att komma ihåg att det här går liksom att kombinera på alla sätt. Barnfamiljerna kan vara specialister, men de kan också vara helt okunniga och nyfikna av världsarvet. Den första indelningen handlar mycket om hur man tar sig fram i naturen, hur långt ut i naturen man tar sig, till exempel från ett naturrum som utgångspunkt. Friluftsfolket är väldigt självgående, tar sig djupt in i skogen och långt ut på havet. Medan de ej så rörliga behöver olika typer av tillgänglighetsanpassning. Barnfamiljerna är 1-2 vuxna med 1 eller flera barn. Och tillgänglighet när det gäller barn ska man säga att det som är tillgängligt för barn är också tillgängligt för vuxna. Men det som är tillgängligt för vuxna är inte nödvändigtvis tillgängligt för barn. Så att skapa liksom intresse och olika typer av naturvägledning ser det som viktigt. Sen är intressegrupperna som sagt, det är inte knut, det är liksom barnfamiljen, den typiska barnfamiljen kan man inte säga att den liksom känner den väl till naturen eller den är så att säga nybörjare på friluftsliv. Så därför är det viktigt att komma ihåg att det här kombineras kors och tvärs. Och det här är nu då vad vi har att jobba med framöver när vi gör våra genomförande planer och utvecklar ny naturvägledning. Planen är ett stort stöd för oss. Man ser också att den har väckt intresse i andra världsarv. Och till exempel att jag får vara här och berätta för er idag. Väldigt tacksam för det. Den har fått nya projekt. Till exempel så gör Finlands världsarvsförening med modell i vårt arbete vägledningsplanering för alla andra 6 världsarv i Finland. Och här i Kvarken skärgård så har vi haft ett projekt som bara har behandlat 1 av våra underteman, nämligen människan och landhöjningen. Så där tänker jag att det betyder ju med 7 underteman att vi har ju 6 projekt kvar att göra. Så vägledningsplanen är bra till väldigt mycket. Tack Malin, jätteintressant. Tack så jättemycket. Det är ett fint arbete ni har gjort. Är det någon som har några frågor till Malin? Ställ dem i chatten eller säg dem rakt ut. Ja, hej. Mm? Tack Malin för bra genomgång. Jag kan ju inte låta bli utan jag blir liksom nyfiken på, är det någon sån här saker som du tycker att du får berätta för dina andra
finländska kollegor att ja, men vet ni vad, så här gör vi i Sverige, så här gör vi i vårt Kvarken, Högkusten och världsarv. Några sådana här saker som du tycker att ja, det här har vi, gör vi faktiskt lite olika och det här tycker vi är jättebra. Bra fråga. Vägledningsplanering på det här sättet har inte gjorts tidigare i Finland och är fortfarande ett, på det viset ett nytt begrepp. Nu har jag ju inte jobbat med de finländska nationalparkerna så jag kan inte riktigt säga om det. Det gör kanske liknande arbete men kallar det någonting annat. Men när det gäller de här andra världsarvena så ser man att att där har, det är då alla kulturarv. Och där har kommunikationen handlat väldigt mycket om att locka besökare för att besökarna ger arbetstillfällen och liksom lämnar pengar efter sig i världsarvet. Medan vägledningsplaneringen egentligen inte överhuvudtaget handlar om den biten utan handlar om att fokusera på liksom kärnan i budskapen. Varför är det här ett världsarv? Hur berättar vi om det? Så på det viset tror jag att det här arbetet nog har bidragit till att man också i de finländska världsarvena i övrigt har blivit mer medvetna om att kommunicera världsarvets värden liksom för deras egen skull och inte att bara jobba med marknadsföring. Att marknadsföring och att kommunicera vägledning är två olika saker. Ja, det står ju väldigt mycket för kvaliteten i liksom innehållet. Om man ser marknadsföringen som en glasyta så innebär ju det här egentligen en solid grund och kvalitet för förståelsen av när man besöker ett område. Då. Tack. Tack John och Malin. Vi ska nu gå över till nästa presentation och efter den så kommer vi ha paus. Men vi börjar med en presentation till, den sista presentationen. Och I welcome Nigel Mills. He will tell us how they have worked with Hadrian's Wall Heritage Site. And Nigel is a heritage consultant at Nigel Mills Heritage. And he has worked for many years in planning for heritage interpretation. For example, with Hadrian's Walls, where he coordinated the production of the interpretation framework. He will tell us some more of his experiences from his work with the wall. Welcome, Nigel. Good morning, welcome. Can you hear me clearly? Yes. Okay, I'll see if I can get onto the shared screen. Just wait a moment. Okay, does that work? That works. The floor is yours. Wonderful. Thank you very much indeed. And it's a pleasure to be here talking to you. It's a little bit like participating in a Scandinavian crime thriller without the subtitles at the moment, but it's great. So thank you very much. Okay, so we've already had a little bit of an introduction, so I don't need to say much further about myself, except that I do now work as a heritage consultant, and I'm involved in interpretation planning for museums and for World Heritage sites, in particular interpretation planning for the frontiers of the Roman Empire World Heritage Site, and a little bit of self-publicity. I've recently published a book entitled Visitor Experiences and Audiences for the Roman Frontiers, Developing Good Practice in Interpreting World Heritage, which is available through BAR Publications. Okay, so
I'm going to be illustrating this talk with the case study from the Hadrian's Wall World Heritage Site. And if you haven't been to Hadrian's Wall, then I hope that sometime you will come and visit the amazing landscape as well as the Roman sites along Hadrian's Wall. I'm going to be looking at strategic planning for interpreting the World Heritage Site for visitors, with particular emphasis on visitor research, understanding both current visitors and potential visitors, that is, those people who currently don't visit, but who might visit if the offer is right. And I'll also be talking about partnership working. The way this fits with the checklist is in communicating the unique values of special places in Wales in ways that appeal to and interest visitors, in understanding visitors and potential visitors so that communication is effective, using interpretation to enable visitors to connect with the unique values and to understand and help with protecting and maintaining those special values, thinking about the visitor experience in a holistic way, both before, during, and after the visit, and it's all its different forms. Important here to emphasize that interpretation runs through the whole visitor journey, and then working together in partnership to jointly deliver common goals. So what I'm going to be talking about, Hadrian's Wall and Hadrian's Wall country. These are large, extensive areas, lots of different locations and lots of things to do and see. So it's quite a complex heritage landscape and visitor landscape. And there are many different access points. And there's lots of both cultural and natural heritage. There are really five big challenges. The first is the problem of repetition, with lots of different locations and lots of different points of access. There is a real danger that the different locations can all end up doing and saying the same things for the same audiences, which can be a little bit boring for visitors. The second is the challenge of inspiring and motivating visitors. Too often, the tendency is simply to provide visitors with what is effectively quite boring information in the form of facts, and often focusing exclusively on the outstanding universal value of a site, which is important, but it needs to be seen in context, because outstanding universal value is usually identified by academics without interest in the visitors. And what we need to do is to think about the visitors, not the academics. We need to think about how we engage visitors, not just simply giving them information. The third challenge is that of partnership working, and almost by definition, large areas will involve lots of different interests and lots of different organizations who will have potentially competing or non-complementary objectives. They'll work in different ways and over different timescales with different priorities. The fourth is the problem of redundancy. Because of the scale and complexity of organizations, you're rarely going to be able to do everything at once, because the money, let alone the desire and consensus, will not be there. Plans and strategies will rapidly become redundant. And a more flexible approach is needed, which provides a framework which can adapt and change over time whilst retaining an overall sense of direction. The fifth is the challenge of dealing with cultural and natural heritage together, which is essential to any approach to interpreting landscapes for visitors. My experience is that these two aspects of heritage often sit uncomfortably together, potentially involving different experiences, different scientific and management contexts, different outlooks on interpretation, and different approaches to delivering interpretation. So, okay, let's just have a little exploration of Hadrian's Wall. And in a nutshell, the Hadrian's Wall World Heritage Site is 150 miles long, 80 miles along Hadrian's Wall itself, and a further 70 miles of Roman coastal defences down the Cumbrian coast.
the area that around the World Heritage Site is what we call Hadrian's Wall Country, 10 miles north and south of the wall and 10 miles in from the coast. So this is giving a total of around 2,000 square miles. There are 12 Roman sites and museums operated by 5 organizations. Another World Heritage Site adjoins us, which is the Lake District. There are 2 national parks, 2 areas of outstanding natural beauty, 10 local authorities, 3 tourism destination management organizations, hundreds of landowners, over 1 million people living across Hadrian's Wall Country, mainly in the urban conurbations of Newcastle and to a lesser extent in Carlisle, many different local communities, many different access points, and 2 main north-south corridors to the east and to the west of the wall, which provide access, but lots of subsidiary access points. The Roman Wall and its military infrastructure is the primary focus for the World Heritage Site. But in 2009, when we started developing the interpretation framework, most sites were doing similar things. Roman forts, essentially, full of Roman soldiers doing what Roman soldiers do, and lots of information about how and when the wall was built and functioned, but not much else. One of the challenges then was, why should people go and visit more than one of these locations? Because if they're all saying the same thing, then you only need to visit one of them. And although this is a little bit controversial for some Roman specialists, one pile of Roman rocks looks pretty much like the next pile of Roman rocks and is similarly a little bit boring for the visitor. And the same goes for all the objects. For the visitor, the experience is as much about the landscape as it is about the physical monument. And for many, the experience of the monument is disappointing, as we found through the audience research that we carried out. If you take this out of the landscape context, then it's simply the remains of a wall. The drama and beauty of the landscape setting and the feeling created of being on the edge of the civilized world brings the monument to life as Rome's northern frontier, especially around the central section of Hadrian's Wall around Housesteads, where the visitor looks northwards across an apparently wild moorland vista. And in this sense, the landscape serves as a giant and eloquent interpretation panel, requiring no words to impress upon the visitor a core meaning of the monument. The contribution of the wider cultural and natural landscape is recognized in the brand for the Hadrian's Wall World Heritage Site, which is Hadrian's Wall Country. But the management plan makes little reference to other cultural or natural heritage. Whilst recognizing the existence of the other, the two are set up in opposition. So resolution of competing values at any location becomes a form of conflict management. And that's one of the drawbacks of the management plan, but it's something that we sought to redress a little bit in developing the interpretation frameworks. A contextual approach was deliberately adopted in the development of the Hadrian's Wall interpretation framework. And this approach recognizes, on the one hand, that from the visitor perspective, the monument and the landscape cannot be separated, and on the other hand, the presentation of the monument needs to transcend the physical remains to include their cultural and natural setting. The interpretation framework itself is an advocacy document that proposes a thematic approach to interpretation using principles of good interpretation practice. The approach is visitor rather than monument or object focused, seeing Hadrian's Wall as an object that illustrates the narrative of the Roman frontier rather than simply as a physical monument, and placing the monument in its cultural and landscape context. Those aspects of landscape which directly relate to Roman times were included under the primary theme
of the interpretation framework, which focused on the Roman aspects, including the effect of landscape on the location, alignment, and construction of Hadrian's Wall and the natural landscape in Roman times. Other aspects, including the legacy of Hadrian's Wall in the landscape, the natural and working landscape in which the wall is set today, and the cultural landscape over time, were included under the secondary theme. For the rest of this presentation, though, I will focus on the primary theme, which is all about the Roman stuff. The interpretation framework for this primary theme was developed through an extensive process of visitor research and consultation. In essence, the framework provides a menu of themes and ideas through which to explore the narrative of the Roman frontier and its cultural and natural context. It provides a structure through which interpretation can move beyond the simple presentation of things towards ideas and themes that visitors can connect with. Basically, it's about selecting ideas and themes appropriate to a particular site, its physical assets, its context, potential audiences, and potential for differentiation, differentiating it one site from another. It's a flexible approach in that whilst giving overall direction and purpose, it is also adaptable to changing circumstances and opportunities. The concept is really pretty simple. Lots of different sites, all saying the same thing, so create a flexible framework which enables each of them to tell a different story in a different way to different audiences, with development taking place over varying timescales. We need to look out, see the big picture, broaden the scope of interpretation through a carefully worded concept statement, then match sites and themes and audiences appropriately, end up with a richer, broader, more interesting offer. Some of the key findings from the audience research were that, contrary to expectations, Hadrian's Wall is not well known and is not perceived as an easy place to visit. Words such as remote, desolate, moorland, cold and bleak, stones and ruins, is there just a wall, how do I get there, are there any toilets, were the sorts of things that visitors told us. Widening the interpretive offer to encompass the wider narrative of the Roman frontier provides a clear opportunity to broaden the visitor offer, developing multiple narratives. It was also clear that people's prior knowledge is often shaped by early years education. So that creates an important limiting impact on visitor understanding. We need, therefore, to understand what it is that people know about these things before they arrive, so that we're able to provide information to them that helps develop their understanding. And participants responded positively to the people-focused stories and themes that we proposed as part of the audience consultation. This is really all about moving from this, which is the problem that with Hadrian's Wall, that while the views are stunning, for many visitors, the heritage itself is pretty boring. It's just repeated piles of rocks. And once you've seen one, you've seen them all. And what's more, it's all Roman stuff, which is pretty tedious, as they did the same things everywhere. To this, which is basically vibrant stories that audience research shows that people are interested in people, not lumps of rock. This is all about connecting heritage to the everyday experience of visitors, the food people ate, family life, fashions, crafts and technology, and opportunities for dressing up. Interpretation is about creating memorable and enriching experiences, inspiring the senses, firing curiosity, and creating a deep appreciation of the things we're interpreting. But interpretation, I think, is also about provocation, provoking people to think and to respond. They will remember the experience much more strongly if provoked into thinking and reacting. We tend not to address the big issues that face people every day on the news, in daily life, and issues that people will ignore given the chance. And that includes, in the natural world, evidently issues of climate change and sustainability. This is particularly important for us in the days of social media, where it's so easy to surround ourselves in a bubble of like-minded people
shutting off the possibility of sensible debate and alternative views. People faced these issues in the past, and those issues are an avenue through which we can encourage visitors to make connections with the past and think also about the present. Nigel, I just want to mention that you only have a few minutes left. That's okay, that's fine. Essentially, what the core of the interpretation framework is a carefully worded interpretation concept statement supported by a whole series of themes. And the concept statement essentially explores the bigger picture, the big story, which we explore through the themes. Application of the framework has been interesting. Initially, some sites were reluctant to pursue the objectives, but most of the sites over the period of time since the interpretation framework was developed have now come on board. And I think this is illustrated by a Canadian journalist who came to see Hadrian's Wall in 2017, who said that I was expecting all these Roman sites and museums to be doing exactly the same thing. But actually, they're all doing something different. And I found the experience enriching and interesting. And some of the feedback that we received, I've visited Hadrian's Wall many times. This is the first time I've seriously considered the social and personal consequences of the wall. And that wonderful quote from somebody, which is interpreter's gold, the only museum I've been to which really links the past and the present. We've also made progress in developing landscape interpretation with the development of a major landscape center at the Sill in the center of Hadrian's Wall, which focuses on interpreting the landscape of the wall. And then we run through the pre and post visit, which is essentially encapsulated by the website, which I hope you will visit and enjoy. And we have a number of legacies that have come out of the interpretation framework, including the rollout of the interpretation framework approach to other parts of the frontiers of the Roman Empire. To other places as well, including a group of local museums in Germany, Heimat museums, which celebrate local sense of place, and eight of them grouped together to develop differentiated interpretation linked by cycleways and trail networks. And the idea of partnership working, people to in order to develop and implement the interpretation framework, it encourages the idea of actually people working together to ensure that complementary interpretation is developed at each of the sites. So it can be a catalyst for collaborative working. And another example of this is the £1 million Hadrian's Cavalry exhibition, which involved all 12 museums across Hadrian's Wall working together to create a single exhibition running across the whole of the wall in 2017, including loans from major national museums across Europe. Partnership working is also seen through the management plan, and interestingly, the Hadrian's Wall management plan is now totally online. It is not a published document, which makes it much more flexible and adaptable, and also much more easily accessible to everyone. Again, currently partnership board, the way that the management plan is implemented is essentially through the partnership board, which includes representatives of all the key stakeholders, but then develops delivery groups responsible for different areas of the management plan and for its delivery. And a key principle is that there should always be simple, clear aims, achievable objectives, and that the management plan should be rapidly updatable. If you have lots of complicated aims and loads of unachievable objectives, it's a recipe for nothing happening. Thank you. Thank you very much, Nigel. This was so interesting to see your work, and it can tell that you have done a really good work here. Are there any questions to Nigel? I do apologize for running on a bit. Oh, it's okay.
you can please write questions in the chat or just speak up, anyone, if you have any questions. Maybe I can just start. Thank you, Nigel. Very interesting to hear about this huge project. It's interesting. Lots of the national parks don't have this immense number of partners and stakeholders, but it's very relevant to think of this, how important it is also to work together. I just wanted to, if you can clarify that Malin mentioned before the interpretation plan and the themes, it's very useful for really introducing new members of staff, but also for other actors in the area. They really use that also to communicate what it's all about, the holistic picture. How do you use the plan? Can you reflect on that? How is it? I'm just trying to grasp the nub of what you're asking about. And essentially, the plan is primarily intended for the people managing the sites. It is not something that you'd expect to go out to the public, but it is the basis on which you would develop the stories that you can then communicate to visitors. So for a visitor to read the plan would be pretty tedious, but the idea is that from the plan, essentially the most important part of the plan, it encourages you to think much broader than you would do if you were simply connected to talking about your site and the things around it. So if you translate that into the natural world, then rather than just thinking about the animals and the wildlife and vegetation that exists in a particular place, it encourages you to start thinking not only about the whole of the national park and all of the processes that have led to that creation, but the significance of that national park in global terms and its connection to other parts of the world. And that is the key part of it, to start encouraging you to think bigger, because if you think bigger, it's then easier to start to develop a differentiated interpretation between the different places. Yes. Does that help? I think that that's great. I wasn't thinking that it would be for the directly used for the visitors, but other stakeholders that haven't been sort of, that also work with visitors in the area, how they can use the plan. But I understand that, yeah. And I think that the core idea is important for them, of course. Yes, yes. And I also made the point that I think it's important to move beyond outstanding universal value, because so often in the process of developing the World Heritage Site application, this is done by academics and specialists. And the way that this is phrased is usually in academic terms. And we need to think about, the visitors aren't academics. They need to have things which are understandable and see things in a way that relates to them. And in many respects, I think the stakeholders are essentially visitors. And so you have to think about communicating with the stakeholders in the same way that you would be thinking about communicating with visitors. Thank you, Nigel. There's a question here from Ludmilla. How did you convince the more conservative actors to adopt this new approach to present the World Heritage to the audience? A couple of them we still haven't succeeded in persuading to change, but you can see that things are changing. And I think the light bulb, the English Heritage, which is the national organization in the UK responsible for managing sites and monuments, the light bulb moment for them came when somebody said,
we have all these sites and they're doing the same thing. Actually, an interpretation framework helps us develop an experience in which each site is doing something different. So that means they're more likely to visit more sites. And essentially, that was where they suddenly, when they suddenly clicked and thought, okay, we can use this to develop differentiated interpretation for each of our places and to think about the audiences. And they have now adopted that approach across the English heritage sites across Hadrian's Wall, the most recent being but Oswald, which is very focused on family audiences and has an total interpretation for approach dedicated to that. It's basically about but illustrating by example. Thank you, Nigel. And thank you for your question, Ludmilla. As Nigel mentioned to me before, it's okay to send further questions to you through email, or can I share your email address here in the chat? Is that okay? Yeah, put that in the chat. Yeah. So if you have further questions to Nigel, it's okay to contact him with them through email. So thank you. Thank you, Nigel. And we will also share his presentation as a PDF file, if it's okay to do that in the documentation. Is that okay, John? Yeah, that's fine. Yeah. Thank you very much. Okay. And now we will have a break. Nu kommer vi ta en paus. Till klockan 11:15 tar vi paus. Då kör vi igången. Klockan är 10:15. Och det vi kommer göra nu det är att vi kommer ha... vi kommer ha lite gruppsamtal, lite samtal i grupper. Där ni får prata med varandra i 25 minuter ungefär. Och ni kommer bli slumpmässigt placerade i grupper. Och det är 4 frågor som vi skulle vilja att ni diskuterar som är ganska lika det som vi gjorde den här, när vi gjorde den här lilla enkäten alldeles nyss. Jag skulle vilja be fundera på vad ni redan arbetar med som finns i checklistan, utmaningen med arbetet och fundera på det som är på checklistan och som ni behöver jobba mer med. Men även hur ni förvaltare kan stötta varandra i arbetet. Ni kan också behöva stöd från Naturvårdsverket eller Centrum för naturvägledning. Det kan ni också fundera på. Nu är alla tillbaks. Jag hoppas ni har haft bra samtal. Givande för er och ert arbete. Vi tänkte höra om det är någon som vill dela sina erfarenheter, utmaningar, tankar framåt. Vi tänkte alltså inte gå från grupp till grupp, att ni ska liksom redogöra någonting och så där, utan det, tänk utifrån från er som förvaltare, ni som jobbar med förvaltning, hur känns det med arbetet framåt och era tankar och utmaningar? Någon som vill ta till orda? Ja, Emelie här. Mm. Vi håller ju på att arbeta med nybildande av nationalpark här på Gotland, Ställträsk, jag tillsammans med Carolina. Och vi funderar en del på målgrupper och sånt, hur man når ut till fler personer, de som inte redan vet om varumärket nationalpark. Och hur man kan nå både de som bor där runt omkring men också locka turister. Det, nå ut till fler är svårt. Det pratar vi också väldigt mycket om i gruppen. Kom ni fram till någon bra rekommendation där hur ni bör jobba? Nej, vi konstaterar väl mer, men det finns ju olika med man kan, Facebook och Instagram och så där finns ju olika sätt att kommunicera på. Och det behöver nog vara flera olika sätt för att nå ut till fler. Det blir ju nyare och nyare. Då når man ju kanske den yngre generationen. Men den äldre generationen kanske fortfarande läser det i tidningarna. Så det behöver vara flera olika sätt att kommunicera på. Precis. Har ni tänkt att ni skulle kunna fråga personer som kan ses som representativa för de här grupperna ni vill nå om bättre? Har ni tänkt på att fråga dem? Det kan ni också göra. Hur tror de att de här personerna ni frågar,
Hur tror de att deras grupp skulle lättast nås och lockas till att... Ja, man skulle kunna förbereda någon typ av undersökning. Och fråga folk. Jag vet inte om ni vill säga något annat, Erik och Ludmilla. Nej, inget. Nu pratar vi också om det här med naturrum och så. Det är många som har den förväntningen att det ska vara ett naturrum sammankopplat direkt med en nationalpark. Men så är det ingår ju liksom inte i projektet direkt. Och det kan vara ett väldigt stort problem att liksom komma över det. Många frågar om det. Man förväntar sig det och då måste man... Eftersom det inte ingår så måste man ju nå ut med informationen ändå. Mm. Hur, jag menar, med entréer och voldrar och så vidare. Precis. Och där vet jag att nu är inte Alexandra kvar längre. Men jag vet att i Åsnen så jobbade vi var lite involverade i arbetet. Och det är också en ny nationalpark. Och där pratade vi ganska mycket om det. För de har ju inte heller, nu har de inget naturrum där längre. Och det var inte heller tänkt att det skulle vara naturen just på plats, även om det tidigare naturrummet Kronoberg låg ganska nära. Men just det, hur når man ut liksom, och hur gör man entré och hur gör man det intressant även om man inte har ett naturrum där på plats. Nej, men det är ju klart lättare. Det måste vara lättare för dem som har ett naturrum precis i entrén. Så, mm. Men just då, och vi skrev också i inbjudan till det här webbinariet hur man kan involvera besökarna i arbetet. Ja, men det kan ju vara ett sätt att man har fokusgrupper. Man har grupprepresentanter för de här grupperna och frågar dem. Hur skulle ni vilja... Vad tror ni om den här idén? Vad tror ni om den här typen av information? Man kan även testa förslag på utställningar och andra insatser man vill göra på plats. Och så återkommer man ha kontakt med dem. Eva, vill du komplettera någonting om det? Får sitta på ljudet, Eva. Jag sitter med och tittar på vad alla har skrivit i gruppenbladen. Så. Men låt ordet gå vidare i... Bland jag tänkte er. Om du ville komplettera det med hur man att involvera eller att hur man kan nå information om naturområdet till grupper som man inte når. Jag föreslog att man kan involvera dem i planeringen och fråga den typ representanter för den gruppen. Ja, men precis. Ja, men det är väl ett sätt. Precis. Ja, det är väl bra att ställa sig i alla fall den här frågan som vi sa. Vilka är det vi skulle vilja nå? Och är det några som vi tycker att vi inte alls har kontakt med idag? Hur går det till då? Då kanske det är det här liksom mer en aktörssamverkansnivå som man ska fundera på också. Om man kan hitta några som kan representera grupper. Men det här är ju verkligen en fråga om att det kan se ut på så otroligt många olika sätt, tänker jag. Sen var det spontan kommentar på Gotland så har ni också, det har ju pågått väldigt mycket fin upprustning av naturreservat och vandringsleder på Gotland som ju verkar ha dragit jättemycket mer nya besökare. Och där tänker jag att på något sätt att fundera på hur har den kommunikationen nått de som faktiskt hittar ut till alla de här reservaten. Det är ju en bra fråga att ställa sig just på Gotland. Det verkar ha varit väldigt framgångsrikt, tycker jag, sett från fritiden själv. Så. Jag kan ju svara lite på det då, Mattias, Gotland. Jag tror att det Gotland är lite speciellt också. När Länsstyrelsen gör någonting så uppmärksammas det ganska mycket press och sådär också. Så vi får lite gratis reklam där. De hårdbevakar oss, kan man säga. En sak som jag tog upp, eller som vi tog upp i vår grupp, var just nu en utmaning är ju det, att få in de här frågorna tidigt i skedet med bildandet av skyddade områden. Oftast så kommer ju såna här frågor in, man bildar området, man skyddar området utifrån gröna aspekter och så vidare, och sen börjar man tänka friluftsliv och vad det är vi ska förmedla. Och det är det som är lite spännande just med Bästa träskprojektet och några av de andra projekten som är på gång nu, att man verkligen försöker få in friluftsvärden och upplevelsevärden tidigt i projektet så att de går hand i hand med de biologiska värdena. Det tycker jag är jätteviktigt, men det är trögt. Men det var som Sean sa också, det är lite så här att man måste ändra kulturen lite, att vi har gjort som vi alltid har gjort och då blir det trögt.
Det tror jag är en väldigt stor utmaning. Och en möjlighet som sagt, för jag tror, som du, precis som du säger, så är det ju kanske ett nytt sätt att tänka, och det kan kräva också kanske annan kompetens och resurser i förvaltningen. Så, och det gäller ju liksom att se att båda aspekterna, att jobba med upplevelsevärden och naturvärden och bevarande, och båda, att det är liksom någonting som man faktiskt ska göra i planeringsskedet redan. Det, ja. Jo, det gäller inte bara förvaltning, utan det gäller ju själva områdesskydd, själva bildandet av reservatet faktiskt. Mm. Det måste in redan så pass tidigt faktiskt för att man ska få ut fullt utslaget av det liksom. Mm. Jag och Mattias, vi har ju en hemlig och listig plan för hur vi ska lyckas med att få till sådana här förändringar i både vid bildande men också vid den här adaptiva förvaltningen som vi vill ha då. Och det är ju helt enkelt att vi skapar oss en väldigt god kunskap om friluftsutövaren. Och dels så kan man göra det genom att räkna, men sen behöver vi ju komplettera de här besöksräknarna med intervjustudier eller också sådana här enkätundersökningar. Och där är vi lite på gång nu och försöka få något gemensamt mellan i alla fall 5 länsstyrelser. Och då tittar vi inte bara på nationalparker, utan då ska vi titta även i naturreservat. Men att vi ska få samma typ av frågebatteri som skulle ändå kunna få en ingång till det då. Men jag tror att den här fysiska mötet, den kontakten är ju väldigt oslagbar, och att stanna till och bara växla några ord med och bekräfta folk att nu är ni i naturen, heja er, ha en fin dag. Alltså den är värd så otroligt mycket för deras upplevelse och för att de ska också få syn eller lägga märke till saker. Det är en jätteutmaning, men jag tror att det är många som har börjat jobba just med naturvärdar allt mer och inte bara, ja, det behöver inte alltid vara så högt kvalificerad personal alla gånger, utan en del kommuner använder sommarjobbare som någon form av värd. De kan inte egentligen så mycket när de börjar, men de vet väldigt mycket om naturen när de slutar sitt sommarjobb, och deras största uppgift i början, det är egentligen att visa på var kartan man är någonstans och var det finns toaletter och så vidare. Men sen pö om pö så kommer de att lära sig väldigt mycket och bli en väldigt god ambassadör för olika naturområden då. Så att jag skulle vilja slå ett slag för mer naturvägledare av alla dess, på jättemånga olika nivåer. Man behöver inte vara superexpert för att vara naturvägledare, utan alla kan bidra till någonting i alla fall. Och sen kan man bli väldigt duktig under tiden då. Ja, det låter ju jättebra. Bra arbete låter det som. Jobba med naturvärden. Ja, då det här var i Hovdala då, i Hässleholms kommun, som kommunen själva tar in 10-15 ungdomar varje sommar som guidar folk rätt då. Det där är en jättebra idé, eftersom det ofta är så att kommunerna kan till och med ha svårt att hitta vad ska vi hitta på för sommarjobb för våra ungdomar, och att man samarbetar på det sättet. Ja, jag skulle gärna sprida den modellen. Och sen, många av de här ungdomarna har ju fått upp ögonen. De har inte tänkt att natur har varit något som man kan jobba med. Utan de får upp ögonen för det och kanske söker sig till det området på ett nytt sätt också. Så jag menar, man behöver inte bara ha naturnördiga föräldrar för att själv kanske vilja bli biolog eller något annat. Utan det finns liksom en samhälle ger liksom en chans åt alla lite grann att intressera sig på ett nytt sätt. Så jag tror det är jättespännande. Och där tänker jag att vi tillsammans också skulle kunna försöka visa den möjligheten nu, brett utåt mot kommuner och andra, som ett gott exempel. Det låter jättebra. Något vi funderar på, det är om det är några av er som vill coacha varandra, som kanske har liknande utmaningar och vill ha återkommande kontakt om något arbete utifrån den här checklistan. Så är det här ett tillfälle där ni skulle kunna inleda ett sånt samarbete.
Det är också möjligt att vi på CMV kan återkomma, att ni kan återkomma till oss om ni vill ha stöd i någon fråga även efter webbinariet. Vi skulle kunna fungera som ett bollplank i att arbeta med detta återkommande. Är det någon här som känner att de vill ha en coach i form av en annan nationalparksförvaltare, om jag ställer frågan så? Jag kan bara flagga för, eller jag sa det i min grupp, att just bara att göra studiebesök hos varandra och de studiebesök jag har tagit mig tid att genomföra, jag har blivit så otroligt väl bemött av andra förvaltare runt om i landet och det ger så otroligt mycket. Och jag vet att vi har ju också haft mycket besök här hos oss i Tyresta, så jag tycker att det liksom finns en god generositet verkligen. Vad kul. Jag känner mig glad över. Mm. Sen pågår det säkert en himla massa informell coachning så där förstås när ni ses på förvaltarträffar och naturumträffar och i andra sammanhang. Men det där är någonting man skulle kunna fundera på om man kan jobba med någon typ av koncept som också kan ingå lite i arbetsuppgifterna. Att man kanske drar iväg till en annan nationalpark i ett team om 2-3 personer och hjälper till när någon känner att här har vi nu en utmaning, hur ska vi jobba? Så att man liksom jobbar ihop sig mer över hela landet. Det är en fråga om resurser förstås, men det skulle nog säkert kunna vara ett bra sätt att stötta varandra och få idéer verkligen att sätta sig och sådär. Så att, ja, värt att fundera vidare på. Jag tycker den är jättebra, den här internationella utblicken som ni på CNV är väldigt bra att göra. Ni har ofta gäster från USA eller Storbritannien och sådär. Det är väldigt bra. Men jag tänkte den här enkätstudien som vi tänkte göra av flera länsstyrelser, den skulle vara väldigt, väldigt roligt att få visa upp åt er och så får ni säga nej, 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 nej. Eller tummen upp, kör. Men när vi har kommit så långt, så, ja, de har genomfört den i Stockholm ett år och lärt sig lite grann och vi har första diskussioner kring det, men den skulle vi kika den till er. Ja. Så får ni kanske, beroende på hur mycket resurser och tid ni har, men det skulle vara jättetacksamt om ni kunde titta lite grann på det. Det gör vi gärna. Kul. Förvarna lite innan ungefär bara så att vi vet. Ja, men den här veckan skulle vi vilja ha hjälp. Alltså tidsplaneringen för den är att vi kommer inte att kunna jobba stort ut nu i sommar, utan det blir nästa sommar som vi satsar för. Mm. Så det är ganska god framförhållning på den. Det låter bra. Mm. Ja, men som jag nämnde också, så, och det här med att hitta en coach i en annan förvaltare, det är ju kanske någonting man vill förankra hemma också. Men vi lägger fram tanken här med Jessicas herop också, att det kan vara bra att göra studiebesök. Så, och kan vi hjälpa till på något sätt genom att koordinera ett sånt här coaching-samarbete, så gör vi gärna det. Och vill ni höra av er på något sätt om arbetet med saker som rekommenderas i checklistan, så det bara hör av sig, så kan vi löpande vara bollplank. Ska jag börja med att avrunda här. Vi ska se, jag ska bara ta bort en grej här. Här är en bild på där ni ser att vi kommer ha fler webbinarier i år. Och vi kommer att lägga upp information om dem på den där URL:en, den där webbsidan som ni ser här. Och ni som har deltagit på detta eller tidigare webbinarium kommer få information om även framtida webbinarier. Vi har liksom en sändlista som vi använder. Och det blir ytterligare två förvalta webbinarier i år. Och de kommer handla om de här två sakerna. Att ta fram en naturvägledningsplan för skyddat naturområde. Då, lite mer konkret. Nu har vi mer berört det och visat på exempel från världsarvet Höga kusten, Kvarkens skärgård. Vi har ju också tagit fram den här handboken som Eva nämnde. Och sen har vi då ett webbinarium senare höst om att jobba med aktörssamverkan i nationalpark. Och Jessica frågar här i chatten om vi har satt datum för de här, och det har vi inte än.
Vi har inte gjort det än. Men jag tänkte att det här för aktörssamverkan, det ska vara det sista av de två i höst. Så det blir slutet på hösten någon gång. Och om du har önskemål om innehåll i ett webbinarium så är det bara att höra av dig. Skriv gärna i chatten eller även i den här utvärderingsblanketten som ni kommer få nu om 2 minuter till er e-postadress. Så där kan ni också skriva om ni har förslag på innehåll på sådana här webbinarier. Och vi har börjat, som ni kan få märkt då, att både bjuda in förvaltare för nationalparker vid vissa och sen så förvaltare generellt till vissa. Och det var ett önskemål. Jag kan också nämna att vi skulle behöva lite idéer om hur vi når förvaltare generellt. Alltså även de som jobbar med reservat. Vi har inte kommit på något bra sätt att göra det faktiskt. Kanske så att ni på länsstyrelserna har någon, det finns någon liksom en e-postadress som går, som brukar användas för att skicka till alla förvaltare på länsstyrelserna eller ja, tipsa gärna. Vi har försökt få tips om Naturvårdsverket om det, men jag har inte fått så mycket konkreta tips därifrån. Och jag ser här också att både Emily och Åsa skriver att de gärna är med på att ta fram de webbinarierna. I alla fall vara med och delta. Jag noterar det. Precis, Emily skriver, tror du finns en resursbrevlåda för våra förvaltare? Ja, men återkom gärna om det, Emily, via mail. Så vi försöker komma vidare. Det är ett önskemål både från oss och från Naturvårdsverket att kunna nå ut lite bredare till förvaltare. Jag kommer mejla ut en länk till alla deltagare om man vill se webbinariet igen. Delar av det eller hela. Och det kommer nu en utvärdering som sagt till er post. Tacksam om ni svarar på den. Det tar inte mer än 2 minuter. Ja, och jag stannar kvar en stund om det är någon som vill stanna kvar och prata mer med oss eller med varandra i det här forumet. Men vi tackar för att ni ville vara med och vi stänger av inspelningen nu.